Låt oss titta på ett vanligt problem som du kanske känner igen från ditt distrikt. Våra goda vänner i familjen Greenleaf bor i ett hus där varmvattenberedningen fungerar bra. Men uppvärmningen av huset påverkas av en dålig värmeinstallation. Låter det bekant? Studier visar att upp till 75% av alla värmeinstallationer i byggnader är felaktiga eller felaktigt konfigurerade. Om man ska tänka positivt innebär detta en stor potential för optimering. Genom att frigöra denna potential och flera andra optimeringsmöjligheter i ditt distributionsnät krävs insikt och transparens. Med intelligenta data uppmätta på dygns- eller timbasis kan du minska intäktsförluster och påfrestningar på ditt distributionsnät. Föreställ dig att kunna minska returtemperaturen med en grad genom ny kunskap om ditt distrikt och vad det skulle innebära för din verksamhet. För att uppnå detta behöver du veta vad som pågår i ditt distributionsnät. Med Redo kan du samla in data och visualisera denna för att få en fullständig översikt. Denna transparens ger dig den nödvändiga kunskapen om vad som orsakat problemet och var du kan utföra optimeringar. Du kan identifiera byggnaderna och slutanvändarna som orsakar mest påfrestningar på ditt nätverk, oavsett om det är på grund av läckage inomhus eller för hög returtemperatur. Genom att övervaka och jämföra byggnaders returtemperatur kan du se exakt var du ska prioritera dina resurser. Redo gör det möjligt för dig att definiera parametrar och gränser i dina rapporter från systemet. Användbart för att definiera bra och dåliga returtemperaturer. Använd denna kunskap för att visa problematiska byggnader på en karta. Zooma in på byggnaden för att se viktiga siffror eller bakomliggande orsaker som till exempel kan vara värmeinstallationen, byggnadens egenskaper eller slutanvändarbeteendet. Du har även alternativet att visualisera olika data från en eller flera mätare baserat på parametrarna som du har definierat. Och kom ihåg att du inte tittar på en teoretisk modell, du tittar på realtidsdata. Så vilka är de övergripande fördelarna? Baserat på den nya erhållna kunskapen kan du komma närmare kunderna och ha en faktabaserad relevant dialog med dem. Ge riktade råd och vägledning. Sänka dina kunders värmefakturor och optimera din nätverksprestanda samtidigt.